Mitt namn är Verdin Fällman och jag jobbar som Agile Coach på Softhouse. Idag tänkte jag prata om ett verktyg som kallas för Impact Stories. Och det är ett sätt att gruppera user stories när det är väldigt många olika fokusområden i ett sprintteam, helt enkelt, i ett agile team. Och skaffa dem fokus, helt enkelt. Så, en impact story kan se ut så här. Det innehåller en viss formulering och vi kommer gå igenom det lite grann. En impact story kan gälla för flera sprintar. I mitt fall, som vad jag har arbetat med, är oftast 2-3 sprintar. Vad som är bra för en impact story. Och den är formulerad som en hypotes. Någonting som vi vill verifiera, något som vi vill testa. Och i det här fallet så står det då, vi tror att produktägaren vill utveckla fler tjänstekoncept och kommer att bidra till ökad omsättning om teknisk support minskar med 50%. Så det här är ett antagande som organisationen, som produktägaren och teamet har gjort. Och man är inte säker på utfallet, men det är det man eftersträvar, det är effekt man vill åt. Så om vi kollar på meningen här. Produktägaren är en viss målgrupp som vi har fått in. Och det kan vara när man utvecklar för andra, för det här är internt just nu. Men om man kollar på om man utvecklar en applikation så skulle det kunna vara en viss användargrupp. En viss persona som man använder sig av. Som man vill åt. Utveckla fler tjänstekoncept. Det är den målgruppens användarmål. Som är uttryckt här. Och i det här fallet att ägna sig åt nyutveckling. Ökad omsättning är ett effektmål. Det vill säga om produktägaren får ägna sig åt att utveckla fler tjänstekoncept. Så kommer det leda till, troligtvis, till ökad omsättning för bolaget. Och teknisk support, det är en lösning. Det fanns flera olika lösningar, men det här är en av lösningarna som organisationen tror ska kunna hjälpa. Under den biten där så har vi hur vi verifierar att det här faktiskt är sant efter 2-3 sprintar. Och här har man satt upp då mätning en gång per vecka i teamet. Och uppföljning en gång i månaden. På det sättet ska man kunna verifiera att det här faktiskt uppfylls. Så hur jobbar man med detta praktiskt? Man sätter upp en impact story och grupperar in sina user stories från en planering under den. På det sättet kan man ha direkt en diskussion om user story 1. Kommer den hjälpa oss att nå det här målet? Kommer den hjälpa oss att minska teknisk support med 50%? Ja, det kommer den faktiskt göra. Jättebra, det behåller vi. User story 2 då? Hur kommer den göra det? Nej, det är nog kanske inte så bra. Nej, då kan vi ta bort den. User story 3? Ja, den kommer också hjälpa oss att minska teknisk support med 50%. Det detta gör är ett väldigt enkelt verktyg att kunna hela tiden fokusera på. Inte bara att man bygger saker snabbt. Utan att man faktiskt hela tiden kollar på varför bygger vi det här? Var är vi på väg någonstans? Den här metoden ger också teamet mer autonomi för att kunna komma med nya lösningar. Så det kanske är så att de kommer på att en helt ny lösning. En ny user story som skulle kunna bidra till teknisk support. Och på det sättet genom diskussion med produktägaren komma fram till bättre lösningar. För att i och med teamet bygger och experimenterar så kanske de får nya tankar efterhand. Och då kan man fylla på här. Med fokus hela tiden på att nå ett effektmål. Det var Impact Stories.